Hello. Hello, everybody. And welcome back. Yet another podcast. Yeah. Fan, tror du den ska komma här? Du kommer inte olika varje gång. Säg vart du kommer då. Jag ser ju ingenting för att den väl är uppe. Såg den i alla fall. In the streets, busy life is a chopper. While you at your work, you have to stay on the upper. Those who disagree choose the way of a dapper. Those who blend right in choose the book and the laptop.